Där är vi igång när det är då hemmalaget i rött som inleder med bollen. Gästerna i blått alltså. Här är Olafsson igen då på vänsterkanten. Mer yta den här gången för Olafsson som spelar in den. Och där kommer läget och returen i mål. Men det är offside. Avblåst för offside. Trelleborg med frisparken här. Bra slagen och blir ju en högst intressant möjlighet där. Kammar mot nytt anfall här då. Bollen söks in, nickas undan. Avslutet därefter, ett bra sådant. 1-0 Kalmar FF. Johan Karlsson trycker till. Och då har Kalmar öppnat målskyttet i gruppspelet här i Svenska Cupen. Där Johan Karlsson med ledningsmålet. Kommer Trelleborg med attacken här närmast. Spelas in centralt och där är kvitteringen ett faktum. En fin omställning och då är 1-1 ett faktum efter att Trelleborg är kliniska på det sättet i avslutet. Brytningen är väldigt fin där av Skrabb när han vinner tillbaka bollen. Sätter den vidare yta och det är en jätteräddning från Christensen. Grimaj söker den till Lindahl. Hittar in den för Skrabb och då har vi 2-1 Kalmar FF. Simon Skrabb, den senaste målskytten. Fint serverad. Av Axel Lindahl. I slutskedet av den första halvleken så har vi ledning för Kalmar igen. Skrabb. Axel Lindahl assisterade ju till 2-1 målet. Simon Skrabb nätade. En av målskyttarna för Kalmar aktion nu i form av Karlsson Romario. Sätter en fin yta och då nickas den in i mål. Rajovic. Och då är det tvåmålsledning för Kalmar. Efter den fina bollen från Romario till Rajovic. Och då nickar han in den i mål. Senaste minuterna sätts den bollen fint för Lawson. Och Lawson vidare för avslutet i mål. Då är han tvåmålsskytt, Said. Här Trelleborg reducerar. Hittar in den där ytan igen. Vilket han gjorde för 1-1 målet. Och nu gör han sitt andra för dagen. Och där är matchen till ända. Kalmar inleder gruppspelet med en 3-2-seger på hemmaplan mot Trelleborg.